Tjena YouTube och varmt välkomna tillbaka till garaget. Idag hade jag tänkt att ge mig på och fixa lite med inredningen på dotterns epa här. Vi höll ju på med inredningen till den här uppe på Elmia och kul alla ni som kom och kikade på epan, och jag blev så himla glad för all beröm vi fick för den här lackeringen. Det värmde faktiskt gott. Men alltså vi tar och våtslipar och polerar sen i en kommande video. Men som sagt, vi ska fortsätta lite med inredningen, och här har vi ju en masonitskiva som är färdigsåga som vi började med uppe på Elmia. Vi har limmat på sånt här ludd. Rosa ludd ska det vara såklart. Sen har svärmor och barn och Johan tror jag. De har börjat göra såna här bitar som är inredningsdetaljer som vi ska limma inredningen på. Så jag tänkte jag skulle ge mig på detta idag. Detta är inte min starka sida direkt, men det behöver inte vara så där jättenoga. Det viktigaste är nog ändå att det blir färdigt. Så dottern får åka lite med den här epan. Och hon är snart tillbaka här från semestern, och då ska hon givetvis vara med och fullfölja. Men det var kul och överraskat lite hur det här blir. Så jag tänkte jag skulle börja och limma lite delar på de här mallarna. Eller jag får ju nog börja med att titta hur de här mallarna passar, och så limmar vi på lite delar. Den här har gått sönder lite, så försöker jag limma den lite. Det är ingen idé att såga till en ny, för de är så himla sköra, det går nog sönder ändå. Men det håller sig nog på plats med ett par skruvar sen. Hela kabyssen är ju ljudisolerad. Detta gjorde flickorna uppe på Elmia, och de har inte snålat på den här ljuddämparmattan. Och det är ju väldigt bra sådana här ljuddämparmattor. Framförallt så tar det ju bort mycket vibrationer och sånt här. Så det har de gjort väldigt bra, tjejerna. Och så vill jag passa på att tacka BRL för hjälpen uppe på Elmia till det här. Vi fick faktiskt de här ljuddämparmattorna av BRL. Så det är vi jättetacksamma för. Nu ska vi se om vi får upp den här dörren också. Nu har vi ytterligare två bitar. Så fort man öppnar bildörren, då så Bamse hoppar in. Så lyfter in och så slipper man hoppa. Det här hade jag tänkt ha på resterande inredning. En svart fejkläder med diamantmönster i. Jag tror det blir snyggt att köra svart och rosa tema på den här epan. Så, och sen får det bli helt enkelt ett par självbarande plåtskruvar liksom igenom, tänker jag. Och så vill jag såklart tacka VP Auto Parts ytterligare en gång för all hjälp med den här epan och all kommande hjälp vi kommer få med den här epan. Och VP Auto Parts syr specialgjorda inredningar själv. De har jätteduktiga sömmerskor på VP som sitter och syr inredningar i absolut världsklass. Och vi har blivit erbjudna att få hjälp med inredningen till den här. Men jag tar nog hellre den hjälpen till en annan bil. Detta är ju trots allt en epa, och hade varit kul att göra det själv, och i alla fall att prova. Så får man se hur det blir. Det kanske blir att vi får riva ur det här och så åka till VP i alla fall.
Men stort tack till VP. Vi kör det här Hagmans spraylimmet till de här delarna. Vi gjorde det på taket. Än så länge så sitter det bra i alla fall. Så vi fortsätter med det här. Så, en bit på plats. Jag har klippt jack i så här för att kunna vika upp det. Och den är ju så tunn den här skivan så det går ju inte att häfta. Det är nästan bättre att spraya på limmet och så låter det torka någon minut så det blir så här riktigt klabbigt. Så de här bättrar det direkt. Ja, den här blev bra först och sen blev den inte bra. Det blev fullt med bubblor i. Och det går inte att trycka tillbaka den för limmet är redan torkat. Vi var för långsamma på att få på den här få dit tyget så där han torkar limmet. Så men vi övar på den här biten och stör man sig på detta sen när det är färdigt så kan man ju göra nu faktiskt. Vi har mer sånt här tyg och lim. Jag har såna här jättesmå självbärande skruvar. Så vi provar med dem. Jag ska inte dra alla skruvarna utan vi ska se. Bara sätta ett par stycken så jag slipper sitta och hålla här sen. Och sen så vi försöker hitta på någon list runt här också såklart. Jag sätter en skruv här med så sitter den på två ställen. Så. Typ så här någonting kommer det bli med när allting sitter på plats. Så får man kamma fram luddet lite så här så det hänger ner lite över skarven så kommer det bli skitbra. Och ja, jag behöver låna kameramannens händer här lite nu så vi hoppar in när vi har fått dit de här delarna. Så någonting kommer det bli. Ser himla fint och så ska vi ta ut det här luddet. Så det liksom hänger ner lite så här. Ja, det här blir jättebra tycker jag. Det här får bli en dörrsida. Så, och så vi har en spegelvänd. Så, då ska vi klä de här med samma svarta tyg så är vi strax tillbaka. Jag hade glömt bort att jag hade en sån här fin bordssåg. Kan vi få detta riktigt rakt och fint.
Voila, en dörrsida klar. Det blir jättesnyggt. Då ser vi om vi kan mäcka dit den här med. Det här kommer bli riktigt bra. Jag behöver skruvdragare och det. Så sitter den i alla fall med fyra skruvar. Så får den hänga så länge innan vi skruvar dit resten. Vi kommer behöva plocka av de här för att göra hål för högtalare och allt möjligt. Men det här blir coolt. Så, nu har vi fått till en liten bete-te här. På den som sitter här inne vid torpeden. Så kommer den sitta. Det blir faktiskt väldigt bra. Och i och med att det blir väldigt bra så ska vi avsluta den här videon nu. För vi har slut på tyg. Vi behöver åka och inhandla mer sånt här fake skinn. Och ja, vi avrundar det här och tackar för idag. Tack för att ni har kollat, så syns vi i nästa avsnitt igen. Hej då! Jo förresten, jag ville passa på att efterlysa ett par lister också. Det ska sitta två lister här vid i de här hålen. Om det är någon som har ett par sådana så vill vi gärna köpa dem av er. Och de behöver inte vara fina, för vi hade tänkt att pulverlacka dem i mattsvart. För vi hade tänkt att den här ska få gå i krom och mattsvart. Så de här listerna eftersöker vi. Så skickar jag ett mejl till den här mejlen om ni har några. Och även de här små sidorutorna efterlyser vi om det är någon som har och vill sälja till oss. Så behöver vi de här. Och även en schysst grill efterlyser vi om det är någon som har. Borde en viking med skeppnyckel i hand. Vi följer med.